Va? Nej, men du vet, det är så här. Ja, eller nej, jag gör nog inte det. Eller vad tänkte du? Nej, men du vet, nej, det är ironiskt. Ja. Jo, alltså jag vet vad citationstecken betyder. Men alltså, du kan inte bara så här, alltså, du måste säga någonting. Du kan inte bara göra grejen. Det blir svårt att veta vad du menar liksom. Ha. Ja, så. Är du säker? Ja, ganska säker. Fan, vad dumt. Ja, nej, fortfarande fel. Det är nog det bästa minnet jag har av oss. När det kom fram en nyårsafton att du inte visste hur citationstecken fungerar. Du hör av dig ibland. Men jag håller fast vid att det är så här breakups fungerar. Du får dina DVD-filmer när jag får tillbaka min ungdom. Så. Mörker. Jag vet ingenting om ensamhet. Men om nätterna så letar jag fortfarande efter dina händer. Som om de vore en dröm jag försöker hålla fast vid. Jag har försökt att glömma dig. Jag har provat allt. Jag har odlat ett bonsai-träd. Jag har försökt nollställa skuldkänslorna, men banken var tydlig. Det finns ingen avbetalningsplan för den här typen av misstag. Jag har börjat dammsuga efter klockan 10. I hopp om att få lite sällskap. Jag har försökt hitta kärlek igen, men jag hittar bara svepskäl för att låta bli. Jag har försökt att fokusera på dina dåliga sidor, dina riktigt irriterade vanor. Så jag åtminstone kan tycka illa om dig. Och det börjar bra med dina migränframkallande doftljus på toaletten. Det faktum att du läser horoskop som om det vore sanningar. Jag menar, du åt knäckebröd i sängen. Vem gör det? Som att sova i en sandlåda. Men sen minns jag också att du håller för näsan när du hoppar i vattnet. Att du grymtar när du skrattar. Och att du rör på läpparna lite grann när du läser. Och ingenting låter så högt som när du försöker vara tyst i köket. Men jag saknar att bli väckt. Och dina ljud. De bra och de dåliga. Jag vet att det var jag som ville ha lite utrymme, men nu har jag tagit tvärbanan. Jag har åkt två bussar, gjort tre byten och snart så råkar jag bara vara i närheten. Så jag försöker gå vidare, men hur jag än går så slutar det alltid med att jag står i ditt kvarter. Och när vi springer på varann och du frågar hur jag mår, så gör jag små citationstecken i mitt huvud. Jo, men det är bra, tack. Jag mår mycket bättre nu. Åh nej, det är lugnt. Vi ses. Jag är också på väg någonstans. Gott nytt år. Tack.